ska vi se här. Ett alldeles tomt rum är 5,6 meter långt, 3,8 meter brett och 2,5 meter högt. Hur många liter syre finns det i rummet om luft består av 21% syre? Avrunda till hundratal liter. Och här tänker jag att jag gör en liten skiss här. Så där på rummet. Så. Och jag gör det i den här formen. Så där någonting. Så. Och så sen, nu blev det lite grann in över. Och så sen gör vi streckat sådär. Så. Här har vi vår lilla skiss på vårat rum. Det är 5,6 meter lång, så vi får 5,6 meter där. Det är 3,8 meter brett, så 3,8 där. Och 2,5 meter sådär. Så. Och jag ska titta på hur mycket syre det är. Så det första jag måste göra är att titta på volymen. Och jag ska svara sen då i hundratal liter. Så då är det bra om jag håller mig till kubikdecimeter. För en decimeter 3 är detsamma som en liter. Så här, 5,6 meter, det är detsamma som 56 decimeter. Här har jag 38 decimeter och här har jag 25 decimeter. Så vi börjar med att titta på volymen på rummet. Så får jag längd 56 gånger bredd 38 gånger höjden 25. 56 gånger 38 gånger 25. Det är 53200 decimeter 3. Och då får vi titta på volym syre. Syrets volym var ju 21% då av den hela volymen, eftersom rummet består av 21% syre. Så då tar jag 53200 sådär och gångrar det med 21% omskriven i decimalform. Och då är det så här att 21% det är detsamma som 0,21. Så jag multiplicerar med 0,21 där. Så det där gånger 0,21. Och då får jag det till 11172. Och om jag nu ska avrunda till hundratals liter, för det här är ju då hela liter, så blir det här ungefär lika med, och så ser jag var hundratalssiffran är. Det är den här sista ettan. Titta på nästa siffra som en sjua, så den här ettan ska avrundas uppåt till en tvåa. Så blir 11200 liter. Så svar. Rummet innehåller då 11200 liter syre.